Ja, titta vad fint. Tja allihopa! Och mycket välkomna ska det vara till en ny vlogg här på kanalen. Och idag och folk kommer att bli en riktig specialvlogg. Jo, för idag är det Guldtuben! Och nu är det dags för mig att rulla in mot Stockholm och Annexet där Guldtuben kommer att sändas. Och man taggar så mycket! För nu kommer det bli precis min första guldtub jag går på. Ja, eller Riktuben som den nu mer heter. På grund av det här upplägget med att en jury är som har plockat ut nomineringarna. Jag struntar i det. För nu äntligen får jag gå på ett evenemang som jag har längtat efter att få gå på. Så jag har lite små förväntningar. Kommer bli nice. Så vad är det vi sitter och väntar på, gott folk? Nu kör vi! Okej, kära tittare! Nu rullar vi mot Stockholm! Och nu gott folk är framme vid Globen här bakom som du ser och ja, här borta är kön till Annexet där Guldtuben kommer att hållas då. Kommer bli fett nice. Nu vart man lite taggad ordentligt. Så får vi se om man kan se lite kända YouTubers. Här kommer det bli fett roligt. Men vi hoppar fram till när jag har kommit in då. All right, och folk, då är jag inne på Guldtuben. Sitter här i publiken och är ganska nära scenen som du ser. Fett nice. Ingen dålig placering direkt. Men det här kommer bli riktigt bra. Och som du ser lite runt om här. Ser ni liksom, det är en del YouTubers platser här framme. Så jag kommer sitta ganska nära dessa YouTubers. Så det är fett nice. Men det är bara att vänta på tiden tills showen ska börja. Och sen kan festen börja. Gud, det börjar verkligen komma mycket folk som du ser i bakgrunden. Det börjar bli smockfullt här inne. Och här borta har vi lite kändisar. Och som du ser, just motivation har vi hemma med. Det här är fett nice. Det här kommer bli en riktigt bra gala, tror jag. Alltså, vad är slumpen på det här? Jag träffade förra års programledare Hampus Hedström. Så mycket slumpen är du inte. Tjena. Tjena. Ja, helt lugnt. Jag är så taggad. Är du taggad för kvällen? Men absolut. Jag tycker vi är väldigt bra. Vi sitter på samma rad. Så jag tycker vi är väldigt bra plats. Ja, det är, vad kunde man tro egentligen? Ja, men det här kommer ju fett nice. Ja, men det tror jag verkligen. Så, några stora favoriter ikväll då? Jesus Christ, det är svårt. Alltså, alltid ett cool fan. Absolut. Ja, I just want to be cool. Men i årets YouTuber faktiskt Victoria Harrison. Hon kan ha stor chans att vinna ikväll. Ja, hon är ju absolut mindre med, ja. I kanalstorlek. Men jag hejar på henne. Ja, men hon kommer tampas mycket ikväll. Det tror jag. Ha det gött du. Detsamma, ha det gött. Ja. Fett nice. Hej allihopa! Hej! Kul att vara här ikväll. Hörrni, vi är här för att dela ut första priset ikväll, årets beauty. Och de två som har fått flest röster är... Vinnaren är... Therese Lindh! För det här priset, årets beauty, känns jätteroligt att vinna. Särskilt med tanke på att det var där som min YouTube-kanal startade för 5 år sedan. Och även om min kanal är bredare idag så finns det ändå kvar. För beauty ligger mig varmt om hjärtat. Jag försöker att göra beauty lite roligare idag och inte ta det på så stort allvar. Så jag är jättetacksam för det här priset och tack snälla alla ni som röstar. Och det är så kul att det är så många som är här. För jag har faktiskt haft ära på varenda Guldtuben sedan starten. Och då kan jag verkligen säga att det värmer i hjärtat att se att vi för varje år vi växer, vi blir större, starkare och mer självsäkrare. Vi är här för att stanna Guldtuben! Och de två som har fått flest röster är... Oh my god, är ni redo gänget? Det är nu man ska kuppa, du tar priset och gör stage dive. Nej, jag ska inte göra det, det är lugnt. Okej. Oh my god, Alice och Bianca! Det är såna sjuka fans av alla som är nominerade, så det här är så ärligt. Ja,
Det här är så kul, jag vet inte om man behöver säga mer. Tack så hemskt mycket till alla som har röstat. We love you! Och de två som har fått flest röster är... Therese Winkel. Nej! Inte just want to be cool. Vinnaren är... Therese Winkel! Årets stjärnskott. Och det kan vi ju relatera till lite. Ja, alltså det är jättekonstigt att liksom gå från okänd till jättekänd overnight. Och att alla ska tycka och tänka någonting om en. Och även skriva en del hat till en. Och de två som har fått flest röster är... Och vinnaren är... Nej. Bianca Ingrosso! Det är lite, vad heter det, nu tappar jag året igen som jag alltid gör. När man sätter press på sig själv. Lifestyle, då kan man ju tänka att jag vet att LA, en härlig smoothie eller något smoothie. Och de två som har fått flest röster är... Och vinnaren är så mycket som... Alltså, jag är jätteglad för det här och det är sjukt att ni orkar rösta. Och det gör mig jätteglad. Men förhoppningsvis betyder det att man gör någonting som är bra. Och jag bara, gud, man blir så nervös för, och så håller jag på att tappa klänningar också. Och jag är jätteglad för alla som har röstat och alla ni som tittar och gillar det jag gör. Och tack så jättemycket alla ni som stöttar och pushar. Och även tack för att ni alla är här och vågar vara er själva. För det är ju det YouTube handlar om, tycker jag. Och de två som har fått flest röster är... Och den som vann årets Instagram 2018 är Filip Dickman! Allihopa, jag har vunnit guldtubben. Jag har vunnit årets Instagram guldtubben. Tack så mycket för alla som röstade mig och alla hotare som hotat oss på sociala medier. Jag vill säga till er, logga upp. Äcklig bajsdolla ner. Man brukar prata om svenska exporter väldigt ofta. Tycker om liksom musik, skog, bilar, svenska Hollywoodfruar som snattar. De två som har fått flest röster är... Och vinnaren i årets gaming är... Kimmy Power! Tack så jäkla mycket för ett gott skratt! Och de två som har fått flest röster är... Tinder Takeover. Och vinnaren är årets serie, Therese Lindgren. Sätt på en peruk och skämta om din älskling mera. Då är det bara att fakturera. Fler och fler vill ta sig in på YouTube-plattformen. Och ja, ännu fler snorungar med fischa i kamera och sushi. Samt Sveriges första YouTube-utbildning på högskolan i Malmö. Varför lära sig matte när man kan gå YouTube-skola? Lektion 1, gråt och gnäll. Lektion 2, föd barn och filma. Lektion 3, rök och smyg och redigera bort det.
Och de två som har fått flest röster är... Vilma och Emil Hörnqvist. Pizza. Vinnare av årets entreprenör är... Vilma och Emil. Och tack till mamma och pappa som aldrig har sagt det. Gör vad fan ni vill. Det känns helt galet att också få jämföras med de här stora entreprenörerna som man faktiskt är, och med deras stora företag. Och så kommer vi två här, småsyskonen. Men ja, det är helt otroligt. Tack så mycket för alla röster. Vi har ju Sveriges bästa följare. Jag var 12-årig som otippat nog var på 90-talet, typ sjukt länge sedan. Då brukade jag alltid stå hemma och spela in CD-skivor och stå och mima framför spegeln till Whitney Houston och Prince. Men nu, idag, när man gör samma sak, då kan man helt plötsligt få en publik. Inte bara en liten publik, utan över 2 miljoner följare är det vissa som har på sitt musical.ly-konto. Och de två som har fått flest röster är... Flest röster är... För att jag är typ den största bloggnörden när det kommer till att läsa alla andras bloggar. På alla event och alla jag träffar, jag vet vem du är, jag vet exakt vad du gör, jag vet hur du gjorde igår. Jag är lite skakig så här, det kanske ni har på min röst. Och jag har skrivit kanske lite grann, men ja, i alla fall. Alltså jag vill bara säga wow, alltså hur långt vi har kommit med vårt fantastiska samhälle. Oh, so scared me. Och de två som har fått flest röster är... Ja! Therese Lindgren. Ja, hör du vad? Margot Dietz. Årets video. Jag föder barn. Ja! Jag bara sitter och skakar. Man tog det ju sen när man födde barn, så var ju det den bästa presenten man kunde få i hela världen. Och de två som har fått flest röster är... Ja! Jag kallar ju bara. Spännande. Vinnaren är... Tete Lindgren! Hej på er! Kul att vara här! Okej, hörni, jag ska dela ut pris för årets humor. Vad kul att jag har... De två som har fått flest röster är... Kom igen nu. Och vinnarna i årets humor är... Ja! Men tack så jättemycket. Vi på I Just Want To Be Cool är ett superstort, eller ja, vi är 5 pers. Ett litet team som jobbar dagligen med det här. Och ja, vi lägger verkligen ner all vår tid och kärlek i det vi gör. Det känns som jag har gjort det här talet.
Tack så mycket till alla som har röstat på oss, våra fans, ni betyder allt. Och tack så mycket till Guldgnomen som har stöttat oss väldigt mycket genom här. Tack till alla som stöttat regler, för utan er så hade vi aldrig kunnat stå här. Och till Ara och Jonathan som står här med oss. De hjälper oss jättemycket. Klipp kanal 2. Ja, tack till alla. Vinnaren i årets profil 2018 är Margot! Jäkka, du är fantastisk pris, alla tre, och så var ni fantastiska. Jag är verkligen helt såhär, wow, det här betyder så otroligt mycket. Nu är Guldtorven slut för ikväll och vi har ju en av de nominerade Cytros här. Och alltså, han är värd, alla är värda, men Cytros, ja, grymt bra. Ja, fan vad hon förtjänar, tycker jag. Ja, men alltså, mycket värd igen också. Och nu går folk här framme vid stora scenen här. Och som ni ser, en av vinnarna, just What To Be Cool, tar en selfie från den här galan. Ja, det har varit fett nice. Hela den här kvällen har varit magiskt. Stort grattis till Guldtorven. Tack så mycket. Ja. Jag ser ut på nära håll. Ja, titta vad fin den är. Wow. Ja, men stort grattis. Tack, mycket stort grattis. Yeah. Men nu som helst Kosmolk, nu måste jag ta mig ut härifrån för att ja, det är ganska mycket utsläpp just nu och det kommer vara mycket, mycket folk som ska ut härifrån. Så jag måste nu se till att ta mig ut på en gång och sen blir det hem till Åkersberga och så får vi se vad resten av kvällen har att ge. Så nu hoppar vi fram till jag är tillbaka i bilen. Och nu är man i bilen. Och dags att till Åkersberga! Så nu kör vi. Hela kompisar, nu sitter vi i bilen. Jag har kört tidigare så det blev lite ändrade planer. Jag fick ett samtal här av goda vänner och jag kan ställa upp med och köra dem. De behövde få lite skjuts, så varför inte? Vi ska till Sätra, vi ska till orten liksom. Ja, förorten. Här är våra kompisar. Där ser ni. Säg hej. Hur nice? Fett nice. Ska vi ställa 100 frågor till Andreas? Oh my god. Ja, nu blir värsta Q&A i bilen. The rolling Q&A. Jag kör några snabba då. Amanda, har du några snabba frågor till Andreas? Kött eller fisk? Kött. Öl eller cider? Cider. Sigg eller Mariana? Ingen. Vad har vi mer då? Chips eller godis? Chips. Energidrick eller kaffe? Ingen. Svarthåriga eller blonda? Svart. Kollektivtrafik eller bil? Bil. Min privatchaufför. Jag pallar lite att sitta och tränga sig med massa folk och ibland är det full vagn i tåget och då måste man stå och palla. Exakt. Eller på bussen där också samma sak, om det är fullt då måste man vänta. Prenumerera på Andreas kanal. Men du är alltså med på Guldtuben, vad tyckte du då? Jag tycker att det var roligt att få uppleva sån här filmgala. Jag fick träffa några kända YouTubers också. Ja, vilka träffade du då? Typ Hampus Hedström, skitskön kille. Jag fick gratta I Just Want To Be Cool. Hur roligt som helst. Och sen Cytros träffade man också. Träffade du, var Jockeborg där då? Nej, de var inte. Det är mer Riggtuben nu som är. Det är många som inte var på det här på grund av att det är som riggat. Ja, just det. Okej, Andreas. Kryssning eller utgång? Kryssning. Jag och Andreas träffades på kryssning. Och hon, där bakom. Hej, hej. Nej, men ha det bra kompisar. I'm out. Har du stängt av? Nej, jag vet inte hur man gör. Ta med dig i vloggen och bara, oj, jag filmar fan. 2000 years later. Och nu, kära tittare, är jag på väg hem till Åkersberga för att det har varit fram och tillbaka med att köra mina bordar. Men nu äntligen har man släppt av dem, man är på väg hem, men man blir hungrig av allt det här körandet och plus man är suttit på Guldtuben i en och en halv timme och kollar på det här. Så man blir smått hungrig och nu ska jag köpa lite McDonald's då. Och sen blir det hem och så börjar redigera på den här vloggen. Det kommer ta tid men nu får man bita ihop ordentligt för det är alltid redigerandet som tar längst tid. Men annars blir det ingen vlogg av det hela. Att om jag inte klipper någonting eller om man lägger på ljudeffekter och sådana grejer. Då blir det bara småtråkigt. Så det kommer ta tid men jag ska göra mitt bästa och förhoppningsvis ska det här bli en riktigt, riktigt bra vlogg så att det blir bra för er tittare. Men nu ska jag hämta min mat i alla fall på Donken och sen blir det hem
till Åkersberga. Så nu hoppar vi fram till jag har kommit hem. Och nu äntligen är man tillbaka hemma i Åkersberga, gott folk. Och nu är man så trött. Ja, man har kört en hel del bil idag. Och nu har man fått uppleva Guldtuben på plats. Och det var så roligt. Men just nu klockan är så mycket så jag orkar nu inte att resumera vad jag tyckte. Så det får bli en annan video. Men hur som helst, nu ska jag trycka i min McDonald's och sen ska jag sova. Så jag tackar er jättemycket kära tittare att ni vill kolla på den här vloggen. Jag uppskattar det så himla mycket. Så tyckte ni om den här vloggen så får ni absolut tumma upp den. Och glöm nu inte att trycka på prenumerera-knappen. Plus. Ding, ding. Trycka på den lilla klockan så att ni inte missar någonting. Och. Här är min Instagram och Snapchat. Och. Skriv gärna en kommentar. Och så får ni inte glömma att dela min kanal. Videos. Och spellistor. Till folk runt omkring som ni känner. Och sen så sist men inte minst. Ha det bra så länge allihopa. Så ses vi i nästa inlägg. Ciao.